God dagens and welcome to Kevin Brown Mountains workshop igen då. Nu kan vi snacka. Jag sa ju i senaste filmen att vi skulle bygga lite bränslesystem i nästa avsnitt. Jag som är så jävla dålig på att filma har ju glömt bort det här med kameran lite när jag har grejat. Men vi har börjat lite smått. Vi har även sänkt bilen lite. Jag har ju fått så sjukt mycket påbackning av stansfolket att den är så hög. Och det är ju inte bara att sänka hur som havet en sån här raket. Men vi slår om kameran så får vi kolla vad vi har gjort. Vi åker med TXR bak och fram överallt. Så första generationen TXR, då var ju infästningspunkten till stötdämparna var ju i samma höjd som här ungefär. Det gick liksom spikrakt ut. Sen gjorde de om det här och sänkte den 2 centimeter så den var lägre på automatik. Men nu har vi även försänkt detta fästet också 2 centimeter på båda sidor, vilket då gör att bilen är drygt 2 centimeter lägre bak. Detta drar ju med, nu är han ju upphissad så han är ju utfjädrad, men när man drar ihop den då så det blir inte så här asmycket spel här emellan. Så ja, vi får läsa igen. Vi har kapat lite extra nu, men vi kanske får ta ytterligare lite upp här så att inte plåten skär i däcket när han sätter sig. Vi har även gjort detsamma fram, fast där är det ju bara att skruva på coilsen då, men vi har sänkt den ytterligare 2 centimeter fram också. Där har vi problemet att han sätter ju sig även fram beroende på vilket håll man sladdar åt dem. Men vid mycket styrvinkel då så däcket, det kommer ju liksom, det bygger jävligt mycket mot skärmen. Eller breddan. Kör man rakt fram så här så är det ju absolut inga problem. Men när hjulet står utåt då blir... Det kommer skava lite här, men det får man väl leva med. Bött är gött, säger de. Men färdig snackat med det där. Jag tror det blir svinbra. Vi har ju som sagt börjat lite smått här med soppasystemet. Tanken är att vi kommer ju åka originaltanken fortsatt. Och sen bara ha den catchen som ni såg i förra avsnittet. Vi har börjat att pressa lite slangar och placerat ut vart X-kors och lite sånt här ska vara. Så nästa steg nu är ju att nu har vi egentligen bara ifrån de 3 pumparna där i till X-kors till filter. Så nu ska vi rättare sagt få bränslen från tanken till catchen. Vi ska även ta slangarna från filter fram till motor. Returen tillbaka till catchen och returen från catchen tillbaks till tanken. Så det är lite kvar och vad vi kommer göra det är att vi kommer att sätta dit 3 skott genom gångar här nere. Vi har olika dimensioner och det är för att matningen ifrån tanken, det är en pump han ska fylla upp den här. Och sen kommer ju även de här 3 pumparna kommer ju fylla den här med på resterande bränsle som inte går åt varje gång det går fram till fuel railen om man säger. Så det är egentligen 4 pumpar som kommer att pumpa den här catchen och då har vi valt att gå upp på AN10 retur från den här ner till tanken så att det verkligen inte bromsar någonstans. Och resterande system är ju AN8 då. Så vi ska väl dra igång och greja. När man bygger sånt här, det kvittar hur många gånger man ritar upp i huvudet hur det ska vara. Så saknar man fortfarande skarvar. Så nu har jag en tredje gång beställt hem lite AN-kopplingar. Och det är ju PTFE. Skillnaden på PTFE och vanlig gummi. Slang är ju konan invändigt. Jag ska se om jag har... Jo, här har jag en vanlig gummislang istället för PTFE. Ska vi se... Det är så fruktansvärt långa gänger. Och det här med en hand, det är ju inte det lättaste. Så.
Det här är ju en vanlig, om man säger en vanlig gummikoppling. Kontra en PTFE. Det som är med gummit, det är ju att det är ju som en kona på AN-kopplingen här som man egentligen pressar på gummislangen uppe på där. Så man brukar få använda lite klet i kladd där så att han glider på lite lättare. Och sen sätter man egentligen bara på hylsan och drar åt utav bara den, så blir det tätt och skitbra. Däremot PTFE-slangen är ju lite annorlunda, för den har ju en plastkärna invändigt. Och då har man en sån här oliv. Vi har väl lite slang här, ja. En vanlig gummislang, den är ju liksom, det är ju bara gummi i den rackaren. Men den här har vi valt, vi valde ju att köra nylonomspunnen. Och sen är det ju ett lager med stål. Och sen är det ju plastkärnan, om man säger. Det man får göra då med PTFE, det är ju att man får ta bort själva nylonet. Man får fläta upp stålet eller dra bak det. Och sen trycka på oliven här idag. Så oliven, om man säger plastkärnan, är invändigt i oliven. Medan stålet är utvändigt på oliven. Så alltså plastkärnan ska ju in här i mot den kanten som är längst in. Så först sätter man på hylsa, sen oliven och sen trycker man i den här rackaren invändigt i plastkärnan. Och då blir ju det att plastkärnan ligger här emellan, och sen när man drar åt hylsan så nyper den här fast. Och sen är det sprängsäkert med. Så ja, vi har AN10, AN8 och några AN6. Bara fallat man behöver. Skottgenomgångarna, även de är från Speeding. As smidiga och grejer med. Men ja, armaturen har vi. Den har vi fått göra om lite med. Vi har ju åkt tidigare, har vi åkt på dubbla pumpar. Nu ska vi på 3 och det blev för tajt för att få ner den här i hålet. Så då använde vi matning ut. Skottgenomgång för elen till pumpen. Samt AN10 skottgenomgång för tankar. Och det sitter en plastbricka både på in- och utsida. Sen borrade vi upp den här så att man precis kunde gänga ner den. Och sen en jättebra limotäta. Så den där har vi provat och den läcker inte ett smack. Så det blir nog kanoners. Men vi drar igång lite, får vi se. Ja, vi har valt att vi skulle ju haft skottgenomgångar här, men det blir så sjukt tajt mot armaturen här inne och få till alla kopplingar bra. Så vi ändrar på det och kommer göra upp ett större hål här och egentligen bara en kantlist runt då. För matning, returen från motor och även returen till tanken då. Men sen har vi ju det problemet med att Volvos lägsta punkt under sitter ju oskyddat. Och det är ju just här. Så vi har ju, sopparslangarna ligger ju skyddat här. Men sen här ligger de egentligen öppet då. Och i somras så hade vi det problemet att vi höll på och, eller vi slet av dem, sopparledningarna, när vi snurrade och åkte över en curb. Så nu svetsa gubben innan skena så att de ligger skyddat igen. Så är det inte sopparslangarna som tar stryk om man skulle glida av banan så att säga. Så det tror jag blir jävligt bra. Så där då. Då har vi förberett och gjort färdigt nya tunneln för sopparledningar. Målat och svetsat och klart. Så det här vart svinbra. Så slipper man oroa sig för att slita den sopparledningarna ännu en gång som jag gjorde i somras på Mantorp. Så ja, det blir fint. Sen har vi även gjort upp ett hål här nu då, där sopparslangarna ska gå ut. Vi sket i skottgenomgångarna som sagt, för det blir alldeles för trångt. Det
kommer behöva dra bort liksom och göra un på slangar och alltihop över bakaxel. Så det, nej, det skiter vi. Så nu ska vi slå upp tanken och sen börja med ja, koppla. Sätta på lite AN-slanga. Så ja, hörs om en stund. Nu är vi på stora kameran här. Nu har vi fått se en 10 minuter, en kvart av Brunbergs iPhone high-tech technology-kamera. Men nu är vi här med Filip. Titta på lite friidrott på tvn. Fantastiskt, roligt. Men vi har ju grejat lite här. Vi är ju långt ifrån färdiga, men vi har kommit en bra bit på vägen. Som ni vet, det här med att filma och greja samtidigt, det går fan inte med en kamera. Men vi har i alla fall mixtrat sjukt mycket med tanken. Den har suttit, alltså på Volvo, de sitter lite löst även när de är fulltankade och fastspända. Så de vill gärna röra sig lite, men det vill inte jag att de ska göra. Jag vill att när det är fulltank så ska den vara på den positionen den är. Så vi har mixat lite, limmat på lite gummiband innanför, så tror jag att det blir svinbra. Vi har även fått till slangarna, turen och returen till motorn. Allt är fastsatt, det var svinbra med nya försänkningen i golvet med. Så returen är egentligen helt färdig till bränsleuttrycksregulatorn och tillbaka till catchen. Matningen kan vi inte göra så mycket med nu förrän motorn kommer. Så den får egentligen bara hänga här och vänta på motor så vi kan klippa den och pressa den vart railen nu blir. Jag har ju de gamla slangarna men jag vågar liksom inte, för blir det för kort då får man byta allt. Eller sätta en skarv och det vill jag inte. Baktill. Jag upptäckte ju att jag hade ju fel slang på en 10. Vi skulle köra returen från catchtanken till originaltanken på en 10. Allting är förberett men jag hade ju en vanlig gummikärna i slangen. Det måste ju vara PTFE. Så det har jag beställt en ny, så det är egentligen den vi har kvar för ett komplett soppasystem då. Så den kommer jag att fixa under veckan här, så blir det färdigt. Men vi upptäckte också att vi har ett litet problem med våran catch. För att vi, som ni vet, så ska vi åka med 3 soppapumpar. 2 stycken Valbro 550 och en Valbro 520. Och det är ju också på grund av att 520 har en inbyggd backventil. Det har inte 550. Och då kan vi styra 520 lite som vi vill. Så att den inte går på 100% ja, på tomgång exempelvis då. Men vi har ett litet problem med genomföring av strömmen. För de här pumparna är rätt så stora och kraftiga och ampären blir, den blir läskigt hög för att köra alla jord på en genomföring och 2 pumpar på en genomföring och en pumpa. Så vi ska, jag har ju genomföringar men det är ingenting jag kan göra med ett borr. För det ska ju försänkas och det ska göra ett spår för O-ring och alltihop då. Så där ska vi in till Peter i Vadstena och han ska hjälpa oss att få ner en sån här till genomföring. Så vi kan köra 520 på ett helt separat system och de andra 2 på ett. För de ska ju egentligen bara gå på full makaron medan 520 ska gå när vi vill att den ska gå. Så det är egentligen det vi har kvar med catchen att göra. Annars så fort den är färdig så kommer Titoff
hit och ska koppla in ström på det här och även bygga om all ström till baklysen och göra lite smidiga kontakter och grejer. Men vi tar väl och hissar ner bilen för jag ska byta X-kors. Och sen ska jag montera det här igen. För att kolla över det ännu en gång så allt sitter och det blir bra. Så vi inte gör massa i onödan nu. Så vi gör det! Och sen ska den här flexa ut mer. Den ska ju brytas ut så här. Så det här blir nog riktigt jävla gött. Här ni! Vad gott det blir! Nu väntar ni bara. Varför jag ska byta X-korset här, det är för att det blev ett litet fel i produktionen. Så... Så... Det är en 6 in här. Och det ska det inte vara, jag måste ha en 8. Man använde det här och satte jag bara en reducering av en 6 till en 8 så jag ändå kunde bygga färdigt systemet då. Och sen kom min riktiga X-kors hem nu i veckan. Så den ska bytas. Så vi ska ta den lilla lackaren. Så då blir det ordning på torpet från början eller det ja. Mm. Nu är det pinsamt här! Nu tar man fel hylsor. Vart är vi? Det. Vad fan, det ska ju vara den där busen. Men det vill inte. Nej, det vill inte. Det skete sig. Vart inget nytt X-kors? Nej, det får sitta där. Det är så vi jobbar. Går det inte så går det inte, då får skiten sitta. Och sen har vi även beställt lite ny plast med till rötterna och det hoppas jag på kommer nu väldigt snart så att man kan få ihop det här. För den rutan som satt den har varit med sen 2018 så den började och var lite tråkig och då i alla fall den som var här. Repiga och så, det blir de ju, men det började att bli tendens till att spricka. Och det får det absolut inte vara nu, i alla fall inte nu, när vi har soppasystemet. Precis, för händer någonting här, då måste det ju vara tätt in i bilen. Innan var det ju ja, viktigt med dem. Det är ju det att nu när man leker med bränsle så... kan det ju snabbt bli varmt om det händer någonting. Och sen brinner det ju genom plasten absolut, men desto längre tid man har på sig att komma ut, desto bättre är det ju. Sen ska vi riva allting här och måla om, tänkte jag. För det har blivit lite tråkigt. Här bak har vi ju vi håller på att bygga om så mycket och greja här så det
Då är ju varken naturen med slitage. Och sen har man ju bara egentligen bättrat på med sprayburksfärg. Och det blir ju inte samma fästyta direkt som riktig lackering. Men det är lite sånt där när vi tar den när vi är färdiga med allt. Få till det först. Så. Då ska vi ta det riktiga korset. Och de har jag dragit. Och montera fast det. Sen kör vi bara de främre, för det ska ändå den igen. Sist ni var här med, det var att vi har bytt cylinder till handbromsen. Vi har kört OBP innan, men vi har haft lite problem med dem. Så nu har vi bytt till en Alcon huvudcylinder till handbromsen och har även en Alcon-cylinder till kopplingen med som vi ska byta. Och det är ju... Jag kör ju med Alcon-lager till utrampningslagret och det har ju funkat så otroligt bra. Så då valde vi att montera det även på handbroms och koppling nu, för då vet man att då funkar det. Det är svindyrt med Alcon, men det funkar sjukt bra. Så jag tror det blir riktigt bra. Men det är ju som allting annat. Det är ju inte bara bolt-on. För de hade en liten special. Jag kan visa alldeles strax. En vanlig cylinder har ju... Har väl inte jag någon vanlig här. Men en vanlig cylinder har ju vanliga nipplar, både på olja in och olja ut, med en kona i botten. Men inte Alcon, utan de har som en stor jävla mutter här med gänger invändigt, men det finns liksom ingen botten i det. Så då fick vi greja om och göra en egen botten, skruva den och göra en kona i botten på den här för att kunna använda de rör och allting som är färdigt. Det finns ju grejer till att göra annorlunda, men vi löste på det sättet istället, eller vi farsan löste det. Alla sätt är bra utan de dåliga. Så det blir nog svinbra. Det gäller att ha grejer som man litar på, som är lite pålitligt. Men nu ska vi se, nu ska vi montera lite här. Och den här gubben, den går till den. Och så där blir det på ett ungefär. Vi kommer ju som sagt ha returen från den här tillbaka till tanken. Blir ju här bak. AN10. Och den kommer ju bara gå ner bredvid här och sen in genom samma hål och rakt i tanken. Så det är egentligen den slangen jag saknar nu då. Och sen få upp en minus till. Genom en minus genomföring. Så kan Titoff komma hit sen och koppla in det där. Så ja, det första vi ska göra när det är inkopplat är ju att spruta igenom, köra utan filter och sen bara spruta igenom bränsle genom hela ledningen så att man tvättar, om man säger. För det kan komma in mycket skit när man håller på och kopplar och grejer och det dammiga miljöer. Och sen åker filtret i och sen spolar vi igenom igen. Så ja, det blir väl väldigt bra.
det ser lite rörigt ut, men det är svårt. Alltså, vi vill ju ha skott genom gångarna här nere, som jag sa tidigare i klippet, men det går inte att få till det bra. Så det blir för mycket onödiga, ja, inga genvägar, men längre vägar bara för att köra skott genom gång. Nu har man ju liksom direkt ner till tanken bara. Och det vill man ju ha, annars så hade vi ju folk som jag visade behövt att dra bort och runt bakaxel och tillbaka för att få till det. För det är sådana otroligt dåliga lutningar på armaturen. Och sen bygger skottgenomgångarna för mycket. Och kopplingarna är för långa, så det finns liksom ingen plats där. Så det fick bli så det. Inte det proffsigaste, men funktionellmässigt så funkar det asbra. Men ja, det var väl det, tror jag. Jag tänkte passa på att lyfta lite sponsorer som vi har färdiga för 2023. Vi söker ju febrilt efter fler. Vi behöver absolut hjälp med däck. För det är... Just nu så har vi väl egentligen ingen som... hjälper oss med däck inför 2023. Så det är väl det som är lite kritiskt. Men de som är med än så länge är ju 59 Northwheel. Vi har kört ett samarbete hur länge som helst, känns det som, och det funkar skitbra. Vi har ju självklart Speeding, där vi bygger hela bilen på deras produkter. Och det funkar jättebra, jättesmidigt, och service och allt är kanon. Sen har vi även Boost Race Fuel. Maxoppa är ingenting jag vill åka med längre, för det varierar så sjukt mycket. Så det är skönt att ha ett och samma oktan genom hela. Och det är ju E100 vi kör med. Vi har också en ny sponsor för i år. Det är Euromaster i Motala. Som går in och ser till att hjulen står som de ska. Hjälper till med omläggning av däck. För det kommer även följa med på vissa event och hjälpa till med att lägga om däck och, ja, se till att hjulen alltid står där de ska vara. Sen har vi även ny för i år är ju KZR Fabrication. Det är ju Kasum som har byggt titanagasröret och grenrör och alltihop som varit otroligt bra, om jag får säga det själv. Han är med och han kommer också komma hit för att göra lite mer arbete. Vi ska göra bilen ett tyst mode. Försöka att göra en tyst i alla fall. De är ju så kinkiga borta i Norge där, så vi måste ner med decibellen. Inte för att de inte är kinkiga i Sverige, men i Norge är det otroligt. För där håller vi på en halv dag när vi var där i somras bara för att få köra på banan. Och då lät bilen ingenting ändå. Så det var lite sjukt. Men sen har vi även Sällholm Tuning. Har vi också haft med oss ett par år. Vi har investerat i en helt ny växellåda inför det här året därifrån. De har även gått igenom bakaxel och allt. Och sen har ju jag... Ja, någonstans har jag reservbakaxel och allting ifrån dem här. Så Sällholm är med oss och det är väl ungefär där vi står idag. Pappa Peter... Får vi inte glömma, det är den största sponsorn av dem alla. Han både skruvar och bygger och går in med pengar och alltihop. Och utan honom så hade ju inte det här varit möjligt. Sen har vi ju dig, Filip. Kommer ju vara med. Det kanske inte är någon sponsor, men vi har ett samarbete. Och det är otroligt viktigt att få material. Så ja, det är väl där vi står. Jag tror inte jag har glömt någon just nu. Vi lägger en text i alla fall med alla också. Och jag är oerhört tacksam för er som har valt att vara med än så länge. Men som sagt, vi söker febrilt efter fler. Vi har några på gång som är vi håller på att jobba lite med. Så vi får se. Men ja, tusen tack för att ni har tittat på det här avsnittet. Glöm inte bort Instagram, Brunberg Drifting och A New Perspective. Och glöm heller inte bort att prenumerera på kanalen. Desto mer vi växer, desto mer material kommer vi lägga ut och desto roligare grejer kommer vi också göra. Men nog med det. Nästa gång får vi se vad som händer. Något roligt blir det väl.
lite lack kanske. Tim Pettersson kommer hit och ska lacka lite. Så ja, ha det gött så hörs vi av. Hej, hej!